allihopa, i den här videon så tänker jag visa er mina 11, för att vara lite sådär oregelbunden, heter det då? I alla fall, här kommer mina 11 favoriter för januari. Jag har gillat de här produkterna längre än en månad faktiskt. Men jag gillar lite extra den här månaden kanske. Whatever, nu kör vi! Det första favoriten har varit en mineralfoundation från Sheer Cover i färgen Buff. Heter den bara Buff? Ja, Buff. Och den tyckte jag var väldigt bra att använda när jag har kommit hem från Teneriffa. Jag var på semester där. Ingen bränna kvar som ni ser. Ja. Och den jämnar helt enkelt bara ut färgen i ansiktet. Behöver inte på det så mycket mer än lite sånt här puder och fyller ögonbrynen sen är jag klar att sticka liksom. Nej, men det var den gav väldigt jämnt, eller jag har fortfarande kvar men inte mycket. Väldigt jämnt och fint resultat tycker jag. Och yes, jag tror jag köpte den i ett paket så jag tror inte det går att köpa separat. Jo, det gör det säkert. Det snart inte på mig. Nej, så här ser den ut i alla fall. Ja, där har vi den. Nästa favorit jag har varit från väldigt länge och den här köpt på Ullared. Det är Wet n Wilds Mega Mix Bronzing Powder i, vad heter den nu då? Sunkissed. Och denna har lite skimmer i sig så den går bara precis i mitten här för det är flera, jag vet inte om ni ser det, men den har liksom flera olika blommor här och i mitten så är det lite skimrig. Så drar man runt sådär som man brukar göra så brukar det bli lite skimrigt, men då behöver man ju inte ha det till contouring precis utan jo, lite skimrigt överallt. Ja. Jag tycker den ger väldigt fin färg och bara använda som bronzer liksom, och så tycker jag den luktar så gott. Det luktar vanilj, vad heter det, vaniljpulver? Vaniljsocker heter det. Kan man inte med grejer. Den luktar vaniljsocker. Bokstavligt talat vaniljsocker. Jag älskar vaniljsocker och allt som luktar vaniljsocker. Så gillar inte på parfym kanske. Men gillar ni vaniljsocker och letar efter ett billigt puder, för det var väldigt billigt. Köpte på Ullared för. Vad kan det ha varit? 50? Nej, inte ens 50. Ja, jag skriver priset här. Och ja, den här gillar vi väldigt bra tycker jag. Så det är definitivt en favorit. Billig också för den som hittar billigt. Köp allt flera. Dock om sönder. Men, alltså, kakan spräcks. Jag kör lite pudra här först innan jag går över på det andra tänkte jag faktiskt. För det blir väldigt mycket puder. Men något som jag hittade i min sminklåda som jag inte riktigt fattat vad man ska ha den till för ens nu. Som jag har hittat på det antar jag. Det är från ID Bare Minerals. Och det är liksom, vad det står där, all over face color tror jag inte det är för att den är glittrig. Så att jag antar att det är en highlighter. En väldigt fin sådan. Och Flawless Radiance tror jag den heter. Eller F1 Bonham Wine. Jag vet inte riktigt vad den heter i alla fall. Men otroligt fin. Och ha som highlighter. Så det rekommenderar jag. Verkligen. Vad det jag skulle säga. Yes. Dock har jag fått den så jag vet inte hur mycket den kostar. Men det har jag också skrivit här någonstans. Ja. Nästa då är också till ansiktet. Och det är såklart min L'Oreal Lumi Magique Primer. Och denna tycker jag väldigt mycket om. Jag tycker det är väldigt mycket, jag gillar dewy skin så att säga. Så jag tycker det är väldigt fint och ger väldigt mycket glow i huden. Också tycker jag är så himla skönt när det är lite silikonbaserat. Och som är i ansiktet för det blir så lent. Så att denna är min andra flaska och den är snart slut. Och jag kommer definitivt köpa mer. Jag brukar inte ha på mig smink så länge. Men jag tycker inte att den inte gör så att det håller. Så att jag gillar den här väldigt mycket. Inte jättedyr heller. 130 kanske. Skit jag ska gissa. Jag skriver det här istället. Nästa är ett puder. Eller nej, inte puder. Men det är puderformat. Men det är i alla fall en rouge från Makeup Store. Och den här
blev jag tipsad när man kan gå dit och göra en testsminkning för att se just innan balen gjorde jag detta. Och jag gillar inte så mycket när det blir för rosa på kinderna och sånt. Jag gillar mest när det är lite sådär bronze glow, säger en skandinav. Ja. Denna ger väldigt fint naturlig färg, ska man säga. Det blir inte rosa, det blir inte brunt som det blir så lite peach color. Den heter peach förresten, för er som undrar det. Så köp denna. Det kan jag ha en som ögonskugga också. Tänk på det då. Har inte jag testat, men det är säkert jättefint. Säkert. Och ja, jag tycker den ger väldigt fin färg på kinderna. Man ser att det är något rått på kinderna, men det är inte brunt och det är inte rosa och det är inte rött. Inte korall heller. Och jag tycker det är väldigt fint. För man är som inte riktigt gillar att ha knallrosa sånt på. Så bara lite färg på kinderna kanske. Då är den perfekt. Och jag gick bara 2 år sedan snart jag gick på balen och jag använde den sedan dess och det ser knappt ut som att jag använt någonting. Så att nu gick den sönder. Yes. Om man har tendens att göra det kan ni tänka på kanske. Inte den här också. Så. Nästa då är en ögonskugga som kommer från Eden Minerals. De här kan du köpa på apoteket. Vilket apotek vet jag inte, men det är vanliga apoteket. Jag vet faktiskt inte alls vad jag kan köpa dem. De har säkert en hemsida. Det här är i alla fall en ögonskugga, ett svenskt märke som heter Sommargyllen. Väldigt trevligt namn och den är så fin insidan. Ser ni? Det är lite sådär lite omskinnsmönstrat nästan. Här är mitt öga. Nej. I alla fall, den här är riktigt fin. Den är väldigt fin, speciellt i blåa ögon. Och väldigt pigmenterad, väldigt guldfärgad. Så att den här gillar jag väldigt mycket. Använder den väldigt ofta. Inte på vardagen kanske, men ja. Så det är lätt min favoritögonskugga som jag äger, kan jag ju säga. Ja. Nästa är ett nagellack, eller det är inget nagellack egentligen, men det är en nail strengthener från OPI. Och jag brukar vara lite sådär anti och jag tycker det är rätt dyra produkter, men eftersom jag har väldigt sköra och mjuka naglar så tycker jag de skivar sig väldigt mycket också. Så tänkte jag testa en sån här. Och detta är, det är Nail Envy, de här heter, och jag har inte testat de andra, men det finns för lite olika så. Men jag testade Soft and Thin fast jag har skivade naglar också i alla fall. Så om dina naglar är mjuka eller bryts väldigt lätt så tycker jag definitivt att du ska köpa den här. Den kostar 200 kronor, vilket är dyrt, men jag använder den några gånger. Någon gång om dagen penslar jag på det här. Du kan lägga det under nagellack, du kan lägga det över nagellack. Bara pensla på det och sätta någonting på dem eller inte en gång om dagen. Och det räcker med att göra det här kanske 1 eller 2 veckor så jag i alla fall kände skillnad. Du får ju hålla på med det här dock. Så att du får inte hårda och feta naglar för resten av ditt liv. Precis. Nej, det får du inte. Men jag tycker den funkar väldigt bra. Och jag höll på att testa den här garlic treatment som man fick i glossyboxen sist nu. Så jag får se om den är lika bra. Är den billigare så kanske. Men ni som har problem med tunna och sköra naglar tycker jag definitivt ska testa här om ni vill lägga lite pengar på en bra produkt. Nästa då har jag en mascara. Och jag tycker detta är från Lancome, så den är inte jättebillig, men den är väldigt bra. So good. I alla fall. Jag har testat Hypnose Doll Eyes innan från Lancome, deras mascara. Och det gillar jag väldigt mycket. Men jag köpte sånt här litet julpresentask när man fick 3 stycken 2 ml Lancome mascaror, och så fick man en full size i Hypnose Drama tror jag den heter. I alla fall. Så detta är inte fulla storleken, men jag har testat Doll Eyes.
tycker om den väldigt mycket. Men jag tycker den torkar nästan aldrig. Jag vet inte om jag har gammalt. Den har blivit gammal nu eller någonting. För de borde ju inte bli blötare. I alla fall. Jag tycker inte den torkar. Den torkar nästan aldrig. Så det har jag stört mig på. För att om man klädde utanför så får man vänta väldigt länge om man vill peta bort det. Och vänta tills det torkar. För det torkar i princip aldrig. Så att blinkar det för mycket så får det också bakom ögat. Men annars får man jättefina fransar. I alla fall, nu ska vi prata om favoriter. Och jag ska prata om Hypnose Star. Och den får lika fina fransar. Doftar inte lika mycket tantparfym. Om ni vet vad jag menar. Så här, den har en doft dock. Men den ger lika fina fransar. Fast den torkar snabbare. Den torkar väldigt fort nämligen. Så att den här tycker jag väldigt mycket om. Jag vet inte vad fullstorleken kostar. För jag har inte den. Men det kan jag skriva här också. Men det här är ett litet exemplar i alla fall. Och letar efter en bra mascara. Och vill jag lägga lite pengar på den. Så tycker jag definitivt att ni ska kolla på den här. Ser ni inte mina fransar hur fina de är? Nej. Så att den kan jag definitivt rekommendera. If you know what I mean. Nej, jag skojar. Köp den. Okay. Nästa är ett nagellack. Och det är ett Chanel-nagellack. Förlåt. Detta är faktiskt det enda jag äger. Så jag tror inte att jag har hela hyllan här bakom mig med Chanel-nagellack. För så är inte fallet. Men den här fick jag faktiskt födelsedagspresent av min sambo. Det är färgen Tutti Frutti. Och det är som en det är korallfärgad. Med lite, man kan se om man lutar lite på en så här, jag tror inte ni ser härifrån, men det är lite guldskimmer i. Så att lite guldskimmer i den, och det är jättefint tycker jag med sån här färg. Ja, om du inte vill ha rött, om du inte vill ha knallrosa, inte orange, så är det här perfekt mittemellan. För jag brukar vara lite sådär, om jag inte riktigt vill ha något av dem så brukar jag ta den här, för den är lite mittemellan och så. Jag tycker den är lite rolig för att den har ett lock här som jag tror att det här är öppnaren. Men så är det inte. Det är en liten skruvkork här också. Och vilket är väldigt behagligt att greppa i. För jag har nog tyckt om att hålla den här stora feta saken i våra naglar. Här har jag lite klumpigt tror jag. Men så ser den ut och har en väldigt tunn fin borste. Så att du kan verkligen komma åt alla kanter och så. Jag brukar gilla Isadoras breda borstar, men jag tycker om den här. Den är liten och behändig om man säger så. Jag skriver priset här också, för jag vet inte vad det kostar. Fick den så att, ja. Yes. Den är köpt på Kicks förresten, men ni kan säkert köpa den någonstans. Sen då så har jag en toner från L'Oréal Paris. Sublime Fresh Skin Perfecting Purifying Toner. Långt fancy namn. Men den här. Jag har torr hy. Torr till normal hy. Vad som är normalt, jag vet inte, mittemellan typ. Och den här står till normal to combination skin. Den är ju meningen att man ska torka hela ansiktet och ta av sminket och så. Men jag har använt den här endast och bara för att göra så många steg när jag tar smink. Så att jag använder denna endast efter jag har tvättat bort all smink och tar på finnar och så. Runt näsan där brukar bli åldrig upp på finnar. Så ser jag att jag börjar få en finne så tar jag på den på kvällen och på morgonen och sen är den borta. Så att den här är ett mirakel för mig när det gäller finnar. Jag får inte så mycket finnar. Men har man en liten finne så försvinner den här om man tar på den. Nu råkar nu ser jag lite kvar det. Det är inte så mycket använt faktiskt, sorgligt nog. Men den läckte ut till med resväskan. Så att, men den här kommer jag köpa fler av, garanterat. Kostar inte så mycket heller. Så det är perfekt. Nu vet jag inte om ni kommer reagera likadant på just er. Ni kan ju inte garantera att det kommer funka likadant på en. För att vi kanske inte har samma hud. Hudtyp. Men det funkar på mig. Och det är inte så mycket pengar om man vill testa. Så att gör det om ni har torr till normal hy. Så tycker jag att ni ska testa den. Faktiskt. Sist men inte minst så har vi, som jag fick från Glossybox för ett tag sedan, Burt's Bees
lip balm med pink grapefruit. Och jag tycker den här är så bra. Det behöver bara liksom bara ta lite och sen så känner du att de blir så mjuka och gillar man inte grapefruktdoften så kanske man ska ha den här, men jag tycker den här är väldigt återfuktande och så bra. Så att de här kommer definitivt. Jag har inte testat Burt's Bees innan och jag vill gärna testa Hurra också, för de ska också vara väldigt bra, men det här är supernöjda. Ja. Så vill ha lite fuktiga läppar så köp. I alla fall, det var allt jag hade för mina januari-favoriter 2015. Hoppas ni gillade videon och gilla gärna om ni tyckte om den. Och prenumerera gärna och kommentera vad ni tycker. Så ses vi nästa gång. Tjoros!